Idag ska ni få titta på ett nytt program som heter Lightroom. Lightroom är ett av de två proffsprogram som ni ska få jobba med under resten av läsåret. Den lilla ikonen ser ut som ett L och ett R. Och när ni öppnar upp den, så ser det ut på skrivbordet, så får ni upp biblioteksvyn för allra mesta. Mitt Lightroom är på engelska. Så ni får helt enkelt leva med att ni letar upp de motsvarande svenska namnen istället ifall att ert är på svenska. Det första vi ska göra är att vi ska importera nya bilder. Så ni ska vara i biblioteksläge och så klickar ni på import. Minneskortet från kameran sitter i datorn och då så dyker alla bilderna som är på minneskortet upp här. Om de inte gör det, så väljer ni minneskortet här ute i sidan och det står som flyttbar disk. Som ni ser så har jag en del bilder på mitt minneskort. De bilderna som är skuggade är redan importerade. Det är sådana som jag redan har valt att importera till datorn. Och det är för att jag har den här ikryssad för att inte jag ska råka importera samma två gånger. De som vi ska titta på idag, det som jag är mest intresserad av, det är de som jag har tagit senast. Det här är förresten min kompis Emily och hennes kelpie Scout. Jag tänkte att jag skulle importera ett par bilder av Midori. Och då brukar jag göra så att jag går ner här på Uncheck All. Och sen så markerar jag den första bilden som jag har. Och sen så tittar jag på dem en och en. Och om det är en bild som jag känner, men den här är ganska bra, den vill jag behålla, så klickar jag här. De bilder som jag inte kryssar i, jag bläddrar sen med pilknapparna på tangentbordet. De bilder som jag inte kryssar i, de kommer inte att bli importerade. De kommer alltså inte in i datorn överhuvudtaget, utan det är bara de bilder som jag kryssar i som kommer in i datorn. Som den här vill jag ju inte ha, för här är fokus helt fel. Däremot den tycker jag är lite småkul, så den tar vi. Så nu har jag gått igenom alla mina bilder. Jag tycker det är lättast att göra det i detta läget för att se dem lite större. Men naturligtvis så kan jag klicka över dem så att jag ser dem i lite mindre format och ser alla på en gång. Med den här sliden kan jag ändra hur många bilder jag ser på en och samma gång. När jag har klickat i alla som jag vill ha så klickar jag på import. Så importerar den bilderna till mig. Det brukar ta en liten stund. Och nu hamnar de dels i det här fönstret och dels i en mapp på datorn. Det smidiga med detta är att jag kan se alla bilderna som jag har på datorn i det här biblioteket. Här kan jag också välja att markera bilderna. Markerar jag dessa tre bilderna. Och så går jag här, sen när det står Collections, så trycker jag på plustecknet där, New Collection. Create Collection, så kan jag skriva då till exempel vecka 40, så vet jag att jag kan hitta den kollektionen där och få upp alla bilder och bara de bilder som är tagna vecka 40. Jag har då jobbat med Lightroom ett tag, så jag har ganska många collections här. Men jag vet att här har jag precis dessa tre bilderna. När jag sen vill titta på dem lite närmare, så kan jag klicka på den, så ser jag dem en och en. Ibland vill man kolla skärpan, då kan jag bara klicka på bilden en gång, tjuff, så zoomar den in till 100%. Tar alltid en liten stund, Lightroom är lite långsamt. Och ni ser att så länge den laddar så är bilden oskarp, och när den har laddat färdigt så ser man hur skarp den är. Jag kan använda den här lilla handverktyget till att klicka och dra så jag kan se olika delar i bilden. Se så att skärpan ligger där jag vill ha den. Och när jag tittat färdigt så bara klickar jag en gång till
så går jag ut i fullbildsläge igen. Flaggorna kan jag använda för att till exempel flagga den som att jag vill redigera den på en gång. Den här är att jag inte vill ha bilden överhuvudtaget, att jag tar bort bilden. Och sen kan jag sätta betyg på den med olika flaggor om jag känner för det, eller olika stjärnor om jag känner för det. När jag säger att nej, men jag känner nog för att den bilden vill jag redigera. Nu vill jag redigera Valle. Så klickar jag på bilden och så klickar jag på Develop. Så går Lightroom över i redigeringsläge. Bilderna ligger här nere. Så kan jag byta när jag vill. Jag kan också, om jag tycker att den är lite liten, så kan jag bara dra i pilen och få upp den lite grann. Beroende på hur stor jag vill ha där och hur stor jag vill ha där. I högerkanten här så har jag då olika menyer. När man tittar första gången så brukar de här vara kollapsade så här. Så vi ska snabbt titta igenom var de olika grejerna sitter som vi har jobbat med hittills i redigeringen. Och då börjar vi med Basic. Som ni ser så är denna bilden lite för ljus. Man ser inte så mycket detaljer på hans tassar, skuggorna är lite för ljusa. Så jag börjar med att dra exposure lite grann till vänster. Så går exponeringen ner något. Här har jag kontrast, mer kontrast, mindre kontrast. Här påverkar jag highlights, det vill säga det som är ljusast i bilden. Det drar jag ner lite grann där. Här påverkar jag skuggorna. Här påverkar jag det som är vitt i bilden. Och här påverkar jag svärtan. Så de här ställer man precis som man vill ha dem. Om man känner att jag har ingen aning om var jag ska börja någonstans så klickar man på Auto och så ser man vad datorn tycker. Det där tyckte inte jag alls var snyggt till exempel. Exponerar jag ner det lite grann och drar upp kontrasten lite grann där. De här två påverkar vitbalansen i bilden. Och jag kan välja på As Shot. Jag kan välja Auto. Så ställer kameran in det som kameran tror. Jag kan välja Daylight om det var en ljus dag eller om det var en molnig dag eller om jag har varit inomhus med glödlampa. Nu ser det blir jättekonstigt man är ute därför att glödlampan har väldigt gult sken och då så måste datorn kompensera för det. Fluorescent, det är när det har varit lysrör som har lite grönt sken så då blir bilden lite röd för att kompensera för det. Om jag känner att jag manuellt vill sätta min vitbalans så har jag den här dropparen som jag sätter på ett område som jag vill ha neutralt grått. Och där kan man sätta den på lite olika ställen. Vad händer om jag sätter den på det gröna? Oj, det blev ganska fult. Vad händer om jag sätter den på hans tass? Det blev också ganska fult. Tills man hittar ett bra ställe. Ja, där tycker jag den är snygg. Om jag vill se före och efter så har jag här en före och efter vy. Det är inte en jättestor skillnad men jag tyckte den blev lite bättre där. Och sen klickar jag där så kommer jag tillbaka igen. Här, Clarity, påverkar kontrasten i mellantonerna. Så drar jag den till vänster så blir bilden så här lite utsuddad och drömmig. Drar jag den till höger så plockar jag fram detaljer mycket bättre. Vibrance plockar datorn upp de färger som den tycker är underrepresenterade och Saturation, mättnad, tar den alla färgerna. Om jag känner att jag skulle inte dra den där sliden överhuvudtaget, jag vill ha tillbaka den på noll, så sätter jag muspekaren på och dubbelklickar så hoppar den till mitten och så kan jag börja om från början. Om jag vill börja om helt och hållet, tycker jag att men shit, det här blev ju inte lyckat alls, så trycker jag på Reset. Så går den tillbaka till grundinställning på rubb och stubb. Så, nu ska jag fixa till den här så den ser ut lite grann som jag vill ha den. Så vill jag ha den lite varmare. Där tycker jag han är lite snygg. Jag ska dra ner highlightsen också så jag får fram lite detaljer i de ljusa partierna här omkring.
tonkurvan, den känner ni igen. Den har ni jobbat med i Pixlr-programmet. Den är mycket, mycket känsligare i Lightroom. Den här använder jag mycket. Här kan jag gå in på olika färger och förstärka bara en enda färg i taget. Som Valla är ju ganska orange här, som jag tycker är snyggt. Så jag lyfter fram det genom att öka mättnaden på det lite grann. Jag tänker dra det lite mer åt det gula hållet för det stämmer mer med hans färg. Och jag tänker dra ner ljusheten på det lite grann. Där tycker jag det är lagom. Och här kan jag då välja att påverka alla färger var och en för sig. Så väljer jag blått till exempel, så kommer det bara påverka det som är blått i bilden. Och där kan vi se att, åh titta, vi hade blått i skuggorna. Visste vi inte innan vi hade höjt upp dem lite grann i mättnad. Här kan jag också väldigt snabbt ändra till svartvitt genom att klicka på den. Och sen så kan jag här dra också de olika färgkanalerna en och en. Och se lite grann vad som händer. Och då påverkar jag bara det som var rött i bilden, det som är orange i bilden. Och så på så sätt så kan jag få väldigt snygga svartvita bilder med mycket, mycket kontrast och mycket, mycket svarta. En svartvit bild brukar man vilja att den går ifrån riktigt svart till riktigt vitt. Då är den som snyggast. Detail, split toning ska vi inte gå igenom. Detail däremot. Här sitter skärpan och här sitter ifall att bilden är brusig. Så här kan jag gå in och titta, klickar en gång på den. Så ser jag den i 100% zoom. Och så ser jag att den är inte riktigt skarp. Och om ni tittar här i skuggpartiet så ser ni att den är liksom lite prickig. Där är lite, lite brus. Så jag höjer upp skärpan. Och då ser ni att det kommer bruset fram tydligare. Prickarna kommer fram tydligare. Så jag höjer upp den lite grann för att påverka. Och jag drar i den här. Maskera. Som gör att bara bitarna närmast kanter påverkas. Så. Det finns två olika typer av brus. Det finns det som ni såg innan som liksom är svartvitt, det ser ut som det är grynigt. Sen ibland så kan det komma ett brus som är så att det blir som färgprickar. Där är inget sånt i denna bilden. Och då är det den här sliden som man drar i color. Det känns ju ganska naturligt. Ni behöver inte bry er om lens correction, transform, effects, camera calibration. Utan det som vi tittar på framförallt, det är basic som vi har öppen. Det är färgerna här. Och det är detail. Det kommer man väldigt långt på. Klickar jag på den en gång. Och så kommer den ut till sitt vanliga. När jag nu vill spara den här bilden så är det lite annorlunda än hur ni har jobbat med den tidigare. För då går vi ut här, File, och så ska vi exportera bilden. Och då får vi upp ett nytt fönster här där vi väljer vart vi vill att den ska skickas. Jag tycker det är praktiskt om den är tillsammans med originalbilden. Så jag väljer alltid Same Folder as Original Photo. Och sen kan jag välja om jag vill ha en mapp till. Nej, känner jag inte för att göra idag. Däremot så kommer jag att spara den här i ett mindre format och då döper jag den till webb. Och då så har jag valt, i denna menyn har jag valt Custom Name Original File Number. Och då kommer den att heta webb och sen så kommer den att heta sitt filnummer så att jag lätt kan para ihop den med originalbilden. Här väljer vi JPEG, sRGB och 80%. Här väljer vi att spara den i 1500 på längsta sidan och så kryssa i Resize to Fit, Don't Enlarge och Resolution 100 pixel per inch. Det är perfekt för att visa den på en datorskärm. Jag brukar välja Sharpen for Screen,
standardvärde eller lågt, lite grann beroende på vad det är för bild. Metadata behöver ni inte bry er om, inte vattenmärke heller, det kommer vi gå igenom mycket, mycket senare. Så när de här ser ut som jag vill ha dem, så klickar jag på export. Och då så ser vi att eftersom alla de här tre är markerade så blir alla tre exporterade. Och mer än så, eftersom alla de här tre var markerade när jag gjorde mina ändringar, så har ändringarna blivit gjorda på alla bilder. Så ni ser, alla de här slidersarna, de ser ut precis som de gjorde på den första bilden. Nu ska bara min dator tänka lite grann, den kan inte göra två saker samtidigt. Hade jag bara haft den här bilden markerad så hade ändringarna bara gällt på denna bilden. Så har jag många bilder som jag tagit vid samma tillfälle som jag vill ha en liknande redigering på, så är det guld att kunna ha alla bilderna markerade samtidigt. Det blev ganska bra på denna tycker jag. Tycker den blir ganska fin i färg. Vi ska dra ner exponeringen på den lite grann. Den är lite för ljus. Där är den ännu finare. Och jag ska beskära den. Det gör jag här uppe. Så. Här ändrar jag vilken proportion jag vill att bilden ska ha. Jag brukar jobba med original vanligtvis. Och jag vill bara dra in den lite grann där. Här har jag mina hjälplinjer, tredjedelslinjer, som hjälper mig ifall att jag vill ha en tredjedelskomposition. Ni kommer ihåg att vi pratade om att man placerar viktiga grejer längs tredjedelslinjer och där de korsar varandra, så där placerar jag hennes öga. Jag kan dra lite grann i bilden om jag vill rätta upp den. Jag tycker den här känns lite sned. Så. Då behöver jag plocka in den lite grann där igen. Där tycker jag den ser bra ut. Så klickar jag på Done. Och eftersom jag bara hade denna bilden markerad. Förlåt. Eftersom jag hade alla tre bilderna markerade. Så har nu alla tre bilderna blivit beskurna på detta sättet. Ni ser. Och känner jag då att, oj, det blev ju helt fel här. Jag vill inte ens beskära den på det sättet. Så ser jag till att bara den bilden är markerad. Klickar på den igen. Så har jag hela bilden kvar här utanför. Så behöver jag liksom inte oroa mig för att det försvinner. Det är en av de stora fördelarna med Lightroom, det är att jag kan alltid göra om och gå tillbaka till ursprungsbilden. Så. Nu är den tillbaka igen. Så nu har jag den bilden klar. Har den bilden klar. Och så ska vi titta på denna stackars bilden. Och nu när jag är nöjd med de här två så ser jag till att bara den bilden är markerad. Nu är den här alldeles för mörk. Och jag känner också att den hade varit mycket snyggare om den hade varit i stående format. Och då klickar jag på X på tangentbordet. Så hoppar den upp till stående igen istället. Och jag vill också ha den i 4/5 och inte 2/3. Jag tyckte den blev snyggare så. Där tycker jag att kompositionen är ganska trevlig. Klickar jag den. Den här är alldeles för mörk, ser ni. Så jag behöver dra upp min exponering så att den blir lagom. Här vill jag ha upp mina highlights för att få lite liv i hennes ansikte. Höjer upp skuggorna lite grann för att få fram detaljer ordentligt i Scout, som hunden heter. Ursäkta. Jag drar upp det vita lite grann som ger bilden mera intensitet och får fram ljuset ordentligt, för det är ganska vackert ljus i denna tycker jag. Och som ni ser så har jag redan dragit upp Vibrance lite. När jag drar ner den så blir bilden mycket dassigare. Men jag tycker att denna passar bra med mycket färg. För jag tycker att hennes gula kofta går fint ihop med lövverket här uppe. Och det får också fram Scouts röda färg på ett trevligt sätt.
Jag är nöjd med färgerna, så jag behöver inte röra de här någonting. Jag ska zooma in och se hur det ser ut med skärpa och brus. Den här är jätteskarp och fin. Den är jag väldigt nöjd med hur jag har prickat skärpan. Och där finns inget brus. Det är nästan, ser ni, att den här ser ut som att den är lite för skärpt. Hon har blivit lite smetig här runt nosen. Och detaljerna har försvunnit lite grann. Det kan bero på det där och det där. Så vi drar faktiskt ner skärpan lite grann på denna bilden. För att få ett lite mer naturligt utseende. Det tyckte jag blev bättre. Så klickar jag till där. Och sen är jag nöjd med denna bilden. File. Export. Och då de inställningarna som jag gjorde innan, de ligger kvar. Så exporterar jag den. Och eftersom jag redan exporterade den en gång, när jag hade alla tre markerade, så kommer den att berätta för mig att den här filen finns ju redan. Och då brukar jag klicka på Use Unique Names. Så kommer den med en liten tvåa efter sig. Så har jag kvar alla mina bilder på en och samma gång. Då kommer det här lilla fönstret upp här. Så vet jag att den är på väg att exportera min bild. Så ska jag strax visa hur det ser ut på eran dator också. Så, det var 1, 2, 3 bilder klara. Så stänger vi ner den där. Jag tänker inte backa upp detta, det behöver jag inte. När jag nu går in och tittar på mina mappar. Nu har jag utanför det som ni ser av skärmen har jag klickat på mitt bibliotek på datorn. Så hamnar den på bilder. Rätt år och rätt datum. Så ligger mina bilder där. Bilden på Emily var från ett annat datum och då hamnar den automatiskt. Och där ser ni, där är båda de sparade bilderna. Så Lightroom alldeles självt hittar er mapp som heter bilder och gör undermappar med datum. Och där kan ni då se era bilder såklart. Och ni kan också se bilderna genom att gå in i Lightroom och titta i biblioteket. Och då kan ni antingen titta på alla bilder som ni har där, eller så väljer ni att titta på dem vecka för vecka om ni letar efter någon speciell. Så förhoppningsvis är ni lite klokare på hur ni börjar använda programmet. Så då kör vi strax vidare. Hej så länge!